Det står så här i Matteus evangeliet 11 och vers 2. Johannes fick i fängelset höra talas om Kristi gärningar. Han sände då bud med sina lärjungar och frågade honom: är du den som skulle komma, eller ska vi vänta på någon annan? Så sände Jesus svar och han säger: gå och berätta för Johannes vad ni hör och ser. Blinda får sin syn, lama går, spetel ska bli rena, döva hör, döda uppstår, och för fattiga predikas glädjens budskap. Och salig är den som inte tar anstöt av mig. Denna tredje advent som betyder att vi väntar på något, och det är inte bara något, utan vi väntar på någon. Vi påminns om hur det judiska folket under så lång tid, ända sedan första Mosebok där profetian kom att kvinnans säd skulle krossa ormens huvud, som var ett profetiskt ord redan i begynnelsen, om att det skulle komma någon. Och denna någon skulle förgöra det som fienden hade ställt till med, när han hade lurat in människorna i att kliva in, eller släppa in synden i sina liv. Och vet ni vad? Denna advent så ska vi titta på de här orden som kommer ifrån Johannes, där han faktiskt väntar på någonting. Och han är lite osäker på om nu Jesus är den som de väntar på. För att ge en liten judisk historia, så har det judiska folket fått profetier genom alla tider, genom olika profeter, olika herrens tjänare, om att det ska komma en messias. Det ska komma en som ska frälsa folket ifrån dess synder. En person som ska vara den lidande, som ska lida och som ska bli en kung i slutändan. Allt det här, och det finns tusen en messias profetier i Bibeln, vilket vi inte hinner gå igenom just nu. Vi kanske landar i någon här alldeles strax. Låt mig ta det tillbaka. Johannes döparen, han sitter i ett fängelse nära döda havet. Det är Herodes som har satt han i fängelse. Den Johannes döparen har ju predikat och döpt människor och varit en röst som har ropat i ödemarkerna. En man som vi kanske inte hade, om han hade kommit här ute på gatan, så kanske vi hade liksom tänkt: vad är det för någon tokstolle, ursäkta uttrycket. För det var en man som kanske inte hade ett vårdat yttre, någon som levde ett väldigt spartanskt liv, någon som åt honung och levde på gräshoppor. Hur många vet att det börjar bli populärt att äta sådana djur nu, men på den tiden så såg man kanske inte att det var en person som man tyckte var något för världen. Men den här personen hade Gud rest upp som en profet i nationen Israel. Det som händer är att Johannes kritiserar Herodes när han skiljer sig och gifter om sig med en nära släkting. Och den här kritiken som han ger till Herodes gör att han blir satt i fängelse. Kommentarer till detta berättar för oss att Johannes sitter ett år i fängelse. Och jag vill bara ha med det i kontexten här, för, eller som liksom runt omkring information. För då helt plötsligt förstår vi hur Johannes döparen kan gå ifrån att den dagen som Jesus döpte sig profetera och berätta för människor i sin omgivning, och han får uppenbarelsen om att Jesus är Guds lamm. Hur många kan den historien? Att när Jesus skulle döpa sig så kommer han mot Johannes, och Johannes pekar på Jesus. Hans kusin i liksom på riktigt, hans kusin, han ser bortanför köttet, han ser bortanför liksom släktskapet, och så ser han vad Gud har tänkt om den här Jesus ifrån Nasaret. Och så säger han: se Guds lamm som borttager världens synd. Vad Johannes säger där, han profeterar om att Jesus är Messias.
Och han är hög på den här uppenbarelsen om du vill. Och är helt övertygad i sitt hjärta. Och den här profetian står ju helt i relation till Jesaja 53. Och jag tänkte vi bara skulle titta på det. Bara för att få lite kontext i att han blev väldigt, väldigt övertygad om att det här var Messias. För det står så här i Jesaja 53. Och du vet ju den här historien om den lidande Kristus. Den lidande Messias. Som kommer fram i Jesaja 53. Och då står det att han blev misshandlad. Men han ödmjukade sig och öppnade inte sin mun. Likt ett lamm som förs bort till att slaktas. Lik ett får som är tyst inför den som klipper det. Så öppnade han inte sin mun. Det var väldigt vedertaget att den lidande Messias skulle lida så som ett lamm. Och här står nu Johannes vid Jesu dop och säger, se Guds lamm som borttager världens synd. Men nu går vi framåt i tiden. Han sitter i fängelset, han sitter i en mörk fängelsehåla och tvivlen börjar komma. Frågetecknen börjar komma för att han har ju profeterat. Hur många vet att du kan få en uppenbarelse, så du kan uppleva någonting. Gud har talat till dig. Men så kommer omständigheter som talar tvärt emot. Och Johannes döparens omständigheter är inte helt perfekta här. Och han börjar tvivla. Han har inte otro i sitt hjärta, men han börjar få lite frågetecken. Och han sänder nu bud till Jesus. Och så kommer ordet tillbaka ifrån Jesus till Johannes. Och ordet är, gå och berätta för Johannes vad ni ser och vad ni hör. Och då säger han, blinda får sin syn, lama går, spetel ska bli rena, döva hör, döda uppstår, och för fattiga predikas glädjens budskap. Jag vill den här dagen få dig att förstå att miraklet, att den här frälsningen som Jesus kommer med, den inkluderar så mycket mer. Och evangeliet genom alla tider har bekräftats genom under, tecken och kraftgärningar. Det här finner vi i Jesaja 35, där det står att när Messias kommer så kommer de lama gå och de blinda kommer se. Det går inte, tidsmässiga skäl så letar vi inte upp det bibelstället, men skriv gärna ner det i Jesaja 35. Där har du en Messias profetia. Jesus säger ju om sig själv i Lukas kapitel 4 och vers 18, så säger han, citerar han Jesaja kapitel 60 är det, va? Jag försöker titta i min anteckning. Jesaja 60 och vers 1. Där det står, Herrens ande är över mig. Han har smort mig för att binda upp de brustnas hjärta. För att ge syn åt de blinda. För att sätta de fångna fria och predika ett glädjens budskap. Jesus kom för att ta bort synden. Men han kom också för att upprätta mänskligheten. Upprätta dig och mig. Att hjälpa oss in i varje område i vårt liv. Och jag vill bara uppmuntra dig att när Jesus nu svarar på vad beviset är för Johannes att han är Messias. Jo, då säger han, titta hur de döva får sin hörsel tillbaka. Titta hur de blinda får sin syn tillbaka. Se hur de lama går. Hur de döda uppstår. Någonstans så ska vi som församling återigen förstå att Messias bekräftas, Jesus Kristus bekräftas genom under, tecken och kraftgärningar. Han har alltid gjort det. Vi har liksom inte gått igenom en upplysning och kommit vidare i livet och nu helt plötsligt så behöver vi inte det. Utan nu tänker kanske någon ibland att ja, men bara jag kan intellektuellt övertyga någon om att Jesus finns, att det finns arkeologiska belägg eller det finns liksom
intellektuella argument som kan övertyga. Men det är samma evangelium och det är samma Jesus som en gång vandrade här och nu. Och hans budskap och hans person och Gud själv bekräftas genom under, tecken och kraftgärningar. Gå med mig till Apostlagärningarna kapitel 2. I Apostlagärningarna kapitel 2 så är det ju Petrus predikan. Och han predikar nu fylld av den helige ande. På pingstdagen, anden har fallit. Och så säger han så här i vers 22. Israeliter, lyssna till dessa ord. Jesus från Nazaret var en man som Gud bekände sig till er genom kraftgärningar, under och tecken. Som Gud genom honom utförde mitt ibland er. Så som ni själva vet. Denna Messias bekräftas att han är Gud genom under, tecken och kraftgärningar. Och jag tror att du är så beläst och så kunnig i skriften att du, när du vet att det var en stor del av den tjänsten som Jesus gjorde, att han botade de sjuka. Men du vet också att det här har fortsatt med de första apostlarna, det har fortsatt med de första diakonerna, med den första församlingen. Och det fortsätter än idag. Det finns en mirakulös andens kraft som administreras för att övertyga människor i vår omgivning om att Gud är närvarande, om att evangeliet är sant, att Jesus är Gud. Och bara för att riktigt bara trycka ner den spiken i marken eller i brädan, gå till Romarbrevet kapitel 15. Romarbrevet kapitel 15 och vers 18. Paulus skriver till sist i sitt brev till romarna. Och han skriver de här orden som du har hört många gånger. Inte minst ifrån min mun. Jag vågar inte tala om annat än det som Kristus har utfört genom mig. För att hedningarna skulle föras till lydnad. Genom ord och gärning. Genom kraften i tecken och under. Genom andens kraft. Så har jag från Jerusalem, runt omkring, ända till Illyrien, överallt predikat Kristi evangelium. Paulus, som kanske var den största apologeten, som argumenterade på i Aten och var duktig på att resonera och argumentera och diskutera. Och var så skolad, hade suttit vid Gamaliels fötter och fått den bästa undervisningen i skrifterna. Han säger att jag predikade ett fullt evangelium, står det i den engelska översättningen. Genom att Gud sträckte ut sin hand och gjorde under och tecken. För att föra människor till trons lydnad. Vi kan aldrig komma bort ifrån det övernaturliga elementet. Hela skriften, från A till Ö, höll jag på att säga. Från alfa till omega, hela skriften är så utandad av mirakel efter mirakel efter mirakel efter mirakel. Det börjar med jordens skapelse. Det går vidare till att människan skapas och blir en levande varelse. Och du vet att bara vi tittar på den mänskliga kroppen och förstår hur allting verkar i symbios och hur ett öga är uppbyggt och hur en hjärna fungerar. Allt sånt som forskarna försöker i all oändlighet förstå. Hur många vet att hela Bibeln är fylld av mirakler som denna miraklernas Gud gör? Och han fortsätter än idag att bekräfta det här evangeliet genom dig. När du vittnar om Jesus, vad han har gjort i ditt liv, så vill Gud skänka en nådegåva, någonting övernaturligt element för att, om så möjligt, övertyga
bortanför intellektet, bortanför vårt förstånd, röra om de mest underbara känslorna på vår insida. Jag brukar säga så här lite skämtsamt ibland att Gud älskar att bypassa vårt intellekt. Hur många vet att du kom inte till tro med ditt huvud? Det kanske började att du började intressera dig med ditt intellekt. Du började liksom, du började resonera, du började tänka, du började liksom fundera och du argumenterade kanske emot Gud först och främst. Men hur många vet att Gud någonstans rörde vid dig? Han gav ditt hjärta en tro bortanför alla tvivel och alla funderingar som man kan ha. Och så kommer han fortsätta göra för människor som vi lär känna, människor som vi berättar evangeliet för. Han kommer besöka någon i deras hem, han kommer tala i någons dröm, han kommer uppenbara någonting i någons hjärta. Han kommer göra ett helande mirakel för någon. Han kommer komma med ett profetiskt ord till någon om någonting som ingen annan visste. För att han vill visa den personen att han ser i det fördolda. Han vet vad den personen går igenom eller vad den behöver. Gud vill använda dig, min vän. Han vill använda mig att röra vid en förlorad värld. Och komma med sin kärlek och sin kraft på ett väldigt, väldigt övernaturligt sätt. Så min uppmaning till dig den här morgonen är, och jag talar till mig själv också, låt oss inte begränsa evangeliet till enbart syndernas förlåtelse. Det är så lätt att vi fastnar där, utan låt oss förstå att den här frälsningen och det här evangeliet rör vid alla livets områden. Det är någonting som är angeläget idag, inte minst där människor som vi känner som lider av sjukdomar eller människor, en värld som inte har blivit friskare, håller du med om det? Utan människor lider lika mycket som på Jesu tid. Fast vi har fantastiskt mycket hjälp och så mycket vishet som Gud har gett många människor på jorden. Så lider ändå mänskligheten. Låt oss vara ett ljus. Låt oss ge ett hopp. Inte bara om syndernas förlåtelse. Men om nåd in på alla livets områden. Inte för att vi kan det. Utan för att han är densamme igår och idag. Och så och till evig tid. Låt mig bara sist säga det här med om just under och tecken. Jag tror att ibland så tänker vi att ja, men det är för att de troende ska få sina ögon, eller de otroende ska få sina ögon öppnade och få komma in i Guds rike. Men jag vill också att du ska förstå att undret och tecknet och de nio andens nio nådegåvor och alla andra nådemedel som Gud har ställt i vårt väg, allt det där är för att han älskar oss. Det är Guds natur. Det är Guds kärleksnatur som kommer och manifesteras både genom Jesus, genom de gåvor som anden ger oss genom församlingen. Allt det där i Faderns hjärta till oss. Jag brukar ibland säga att det är som ett fordon. Allt det där är bara ett fordon för att Faderns kärlek ska komma till dig, ska komma till mig. Så jag vill bara till sist uppmuntra dig att sträcka ut din hand och lita på att han vill sträcka ut sin hand genom dig.